Ja, välkommen till Ringsweb TV. Vem har vi med oss i eten? Ja, jag heter Anders Rydding och jag ringer ifrån Göteborg. Ja, men vad härligt. Hej, Anders. Sveriges framsida igen. Ja, det var väl både den korrumperade framsidan får man väl säga. Ja. Mm. Jag tycker jag har ett väldigt problem när man sitter och tittar på nyheter och på TV och lyssnar på radio. Och det är att man har missuppfattat det här med nazismen lite grann. Ja. Man säger att nazisterna är ett högerparti och det säger jag är helt och hållet fel. Ja. För nazisterna som egentligen heter då Nationalsocialistiska Arbetarpartiet, det är ett vänsterparti. Ja. Och de har mycket mer gemensamt med kommunismen och socialdemokratin än vad de har med högern att göra. Mm. Högern enligt min mening det är alltså konservativa människor som vill att förändringar ska gå långsamt fram. Mm. Medan då kommunister och nazister, nationalsocialister och socialister de vill ändra makten över folks huvud. Ja. Och jag tycker detta är väldigt allvarligt för att när jag då säger att jag röstar på Sverigedemokraterna, då kallar de mig nynazist. Ja, såklart. Såklart. Mm. Nej, men det här är ju vänsterns propaganda och det har skrivits mycket om nationalsocialismen där man faktiskt pekar på att den började ju på vänstersidan. Och jag pratade med Sture Blomberg som vi satt och åt lunch förra veckan och han sa ju det exakt samma agenda just det man ser på inom fascismen och eller kommunismen. Det är samma liksom, en stat, förslava folket, äga allt och så vidare och så vidare. Så han sa det är blueprint på det här, men vänstern har blivit jätteduktiga på att skjuta ifrån sig själv och projicera ut det här på högersidan, att det är vi som är onda. Det blir bara galet. Mm. Ja, och man pratar liksom då om att det var Hitler som startade andra världskriget. Det var ju faktiskt Hitler och Stalin som gjorde det. Mm. Men var det inte så att Hitler och Stalin slöt den här icke-angreppspakten då, Molotov-Ribbentrop-pakten, ja, som senare Stalin bröt? Just det. Ja, och jag menar de var ju inga vänner, va? Men de blev ju vänner då, de gick ju ihop. Därför att de var ju då rädda för västvärldens reaktion på vad det var som hände i Tyskland. Och jag menar att vi var tyskvänliga i Sverige, det är ju inte samma sak som att man var nazist. Nej, nej, nej. Absolut. Alltså folk har ju missuppfattat detta väldigt mycket, och framförallt journalisterna. Mm. För de vinklar ju det här så konstigt. Ja. Och sen var det ju så att Sverige var ju inte ensidigt för Tyskland eller någon eller Sovjet heller, utan man hade ju, samlingsregeringen hade ju som huvudsakligt mål att låta Sverige vara utanför kriget. Mm. Så att man tummar ju på sina egna principer både inför tyskarna och inför Sovjet. Mm. Så att det beror lite på vem man frågar där liksom, att ja, men Sverige gjorde väldigt mycket åt Tyskland, men de gjorde faktiskt också saker som Sovjet tyckte om. Mm. Mm. Ja, visst gjorde vi det. Jag menar, vi har väl alltid försökt på något sätt vända kappan efter vinden. Ja. Men man kan ju inte sitta då som de här från Miljöpartiet bland annat sitter och skriker brunskjortor och Jim Åkesson och allt vad de hittar på. Ja. Det är ju helt och hållet fel. Och om man nu tittar på de här koranbränningen så sa de då att Norrskensflamman, den tidningen, att det var en socialistisk tidning. Det är ingen socialistisk tidning, det är en kommunisttidning. Ja, just det. Ja. Och nu inbillar sig folk att Norrskensflamman är rumsren på något sätt. Ja, precis. Men det är också intressant när de benämner Sverigedemokraterna som ett högerparti. Mm. Alltså jag skulle nog snarare kalla Sverigedemokraterna för hur gamla Socialdemokraterna var förut. Mm, just det. Alltså de talar sig ofta... De talar sig ofta varma för det här välfärdssamhället och Per Albin Hansson som en förebild och så här. Så att exakt. Jag skulle nog inte påstå att det är ett högerparti. Nej, det är det. Sverigedemokraterna. Nej, nej. Nej, det tycker inte jag heller. Jag har röstat på Moderaterna i alla år. Men jag tyckte Moderaterna blev väldigt konstiga. Mm. Och när det då Sverigedemokraterna dök upp, då tyckte jag det är inte med allt vad de säger, men
ja, det passade mig väldigt bra, och jag tycker liksom, jag uppfattar det som ärliga människor som säger vad de tycker, och jag kan inte se någon nazism i det hela. Nej, absolut inte. Och sen får vi ju se också, jag menar, Uppdrag granskning, Jan Josefsson gjorde en undersökning att det var ju vänstern som stod för mest hat och våld, 10 gånger mer än så att säga högersidan, va. Och fortfarande så är det ju det att jag vet ju att de människor jag känner i så att säga opposition eller det man kallar för högern är ju de som är mest inbjudande och vill ha samtal, medan de andra vill kasta sten. Alltså, det blir väldigt konstigt det där. Ja. Vi hade ju de här Göteborgskravallerna här för ett antal år sedan när det var ett EU-toppmöte här, och president Bush var här. Och jag var ute då och tittade, jag deltog ju inte i kravallerna, men jag såg inga högermänniskor, det var ju vänstermänniskor alltihopa. Ja, och det var ju den sista svängen skulle jag säga då vänstern fortfarande var antiglobalistisk. För kort efter det så hände det ju någonting, och vänstern blev globalistvänlig kan man säga. Mm. Ja, och då hade de en journalist på P1 som sa att på måndag morgon, ja, nu kan göteborgarna vakna till att polisvåldet är borta. Det var ju inget polisvåld. Nej. Det var ju inresta människor ifrån Tyskland och Holland och Danmark som gick här på gatan. Jag hade sett något så hemskt som när de gick på Sprängkursgatan och med sina svarta och röda vita fanor. Och krossade skyltfönster på butikerna. Precis. Ja visst, jag gick även ett par, tre minuter efteråt att polisen hade fått ner dem, och det var så sönderslaget. Mm. Och alla dessa containrar som man hade byggt upp runt omkring. Va? Och det har absolut inget med nazismen och nationalsocialisterna att göra. Utan det här var ju, det var ju ren vänsterpropaganda. Mm. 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 Och jag tycker faktiskt att vi borde nu tala om för alla att Sverigedemokraterna är inte nazister. Sen kan de här från Miljöpartiet och Vänstern säga vad de vill. Va? Ja. Men det är vad jag har sagt. Va? Jag tycker det är förfärligt. Mm. Ja, det är jättebra ord. Och det behöver ju liksom kunskap och makt att läsa på historien lite grann. Mm. Absolut. Sen kan man se de här vildvuxna pojkarna som springer runt. Och påstår att de är nynazister då. De skulle aldrig klarat sig en dag i Tredje riket. Nej. Mm. Ja, men tack så mycket för dina funderingar här, Anders. Vi behöver gå vidare i programmet. Det är många som sitter i kö och väntar på att få vara med. Tack snälla. Bra. Hej. Hej. Ja, de scenerna vill vi ju inte se i Sverige igen, att man slår sönder hela staden. Nej, men man kan ju se som de här frihetsdemonstrationerna som var under covid och så vidare. De angreps väldigt hårt av polisen liksom, fast det var väldigt fredliga demonstrationer liksom. Oh, ja. Medan du har de här stenkastarna, de får vara i fred. Ja. Alltså det är ju förfärliga liksom kravaller som man bara låtit passera. Absolut.